Vem av er är vildast på fest? När jag går ut med dig, då slutar det alltid med att du ramlar ner och visar pattan när jag inträffar. Nej, sluta! Och jag framstår som normal. Du kan vara riktigt psyk. Jag kan verkligen det. Du är typ psyk. Men vad är det sjukaste jag har gjort på fyllan? Jag är cancelled om jag säger det. Jag kan säga. Du får inte säga det här. Fast vi kan säga trappgrejer. Ja. Den här människan går i klackar förbi en trapp. Fullt späckat, alltså där på stället. Klacken glider ner, hon faller ner, hennes pattar flyger ut. Jag får en strokett, jag bara, mamma! Och så bara, var jag tvungen att gå och hämta någon hjälp. Jag hänger i ett räcke med liksom mitt bröst utanför, det är folk överallt. Jag fick panik. Och jag var inte ens full, jag hade bara ett klacken. Ska du berätta vad som hände samma kväll också? Det berättade du. Okay. Vem av er är mest ekonomisk? Det är nog jag. Om jag får en lön in på kortet och det är så här, jag ska ut ikväll. Då ser jag det som min budget för kvällen. Ja, det är verkligen så. Varför är jag så? Det är verkligen så. Jag har ingen så här bara, oj, behöver ju pengar imorgon också. Nej, du skulle kunna få in pengar så här från ett samarbete och då tänker du att så här, det här är det jag har att spendera nu ikväll. Mm. Det där är så sant. Och jag är så osnål typ. Ja, det är du verkligen. Alltså, vi är ju väldigt generösa, men jag tror bara att jag har en spärr när jag tänker efter. Du har den där. Ja. Men det är också för att du är äldre, tror jag. Men lånar du pengar då av Tilda då? Nej. Det har du aldrig. Det har jag faktiskt aldrig gjort. Nej. Av min pappa. Vem av er är mest pedant? Jag. Ja, fast du är inte det, men du får den faktiskt. Vi kommer börja veva i de här. Känner jag något efter. För du slänger saker. När jag kommer hem till dig, då får jag en strokett när jag kollar in i ditt hem. Vi går vidare. Du håller käften. Vem av er lagar bäst mat? Jag tycker du är ganska duktig på det. Jag också. Fast jag kan också. Nej, vet du vad? Nej, alltså ingen, helt ärligt. Fast har någon sett mina matlagningstiktok? Okej, men det är sant. Kriminellt. Men du har ändå så här, du kan faktiskt. Du kan. Jag vet inte, för att jag gjorde slime när jag var liten. Tusen. Paradrätt. Tacos. Tacos. Det är verkligen det. Det är vidriga. Ja, men det är ju men det. Är det. Vem av er skäms mest? Du. Ja. Men ibland får jag också någon sned psykos och då kan jag göra sjuka saker utan att skämma. Ja, det är faktiskt sant. Alltså ibland kan jag typ säga, jag skulle kunna skrika morfar efter en gubbe på stan typ. Jag brukar gå efter dig och bara mamma! Och alla bara, och jag bara, och då skämtar jag inte alls. Det där är sant.